Ja, tjena. Välkommen till Tullens garage då. Det var ett tag sedan det varit någon film, men det får komma ju som jag gör. Så ni får väl ha tålamod med om inte kom någon film emellanåt. Så då har väl inte jag känt att jag har haft någonting att filma då. Men jag åkte till skoter i förra helgen och så där så. I dagens film då så tänkte jag skulle försöka få på de här lamporna, i alla fall börja då. LED-lamporna bak på valmätten. Och jag skaffar ju några sådana här lödskarvar för att se om det funkar med dem eller hur det gör det. Jag har aldrig använt någon sådana. Och sen ska jag väl krångla till det lite och sätta den här skarven inne i hytten, tänkte jag. Kunde väl säkert ha skarvat på det utanför där då, men nej, jag sätter dit den där skarven så har vi. Så får den vara inne i hytten. Så vi går ner till traktorn. Ja, vädret, det vart ju dåligt också här sen. Det börjar ju töa, det är 4 grader varmt. Det var 5 grader varmt idag tidigare. Så snön, den är ju på väg bort igen nu då. Så det var ju, det är väl inget roligt för en skoteråkare då. Tänkte vi skulle gå här. Vi går på dassen sväng. Ta-da! Här står det lite traktorer här. Ja, jag hoppar in och börjar förbereda där då. Får se hur vi ska ta det där. Jag var ju där bak. Jag kanske skulle kunna skarva i. Skarva på det bara och skjuta innan. Skulle jag kunna göra också. Så slapp jag ta av innertaket. Skulle jag lura ut vad det var som var plus och minus här då? Jag tror att den vita är plus och den svarta är minus. Skulle man ju kunna tro. Vi kollar där för att se. Ja, lyset ska jag väl ha på. Då är det koll på vad ni ser nu, men huvudsaken är väl att jag ser någonting då. Se, skulle vi kunna brida på strömmen här. Så hade vi arbetsbelysning. Måste tändningen vara på då, tror jag. Det räcker någon gång om vi har parkeringen på. Så. Det behöver inte vara att den svarta är minus. Nej. Vita är minus. Och svart är plus här. Ja, men då är den här skarven jag ville ha. Ha här då. Vart är det så segt för? Och så. Fast tätt där.
Så jag ville ha den här ute bara då. Deutsch, Deutsch, jag vet inte vad den här heter, den här kontakten, tvåpolig. Men då bryter vi strömmen och sen kopplar vi på den där för att se hur långt kan jag peta in alltihop här. Och det kan jag göra. Ja, perfekt. Då gör vi så. Det som lyste då. Ja, där det lyste. Avbitar här. Hade jag någonting sån här så. Ja, jag ska gå och hämta lite mera utrustning då. Ja, vi provar så där då. Får se. Jag vet inte vad jag ska. Jag bara ska klippa kabeln här då. Jag skulle skala upp den först. Skulle jag haft en kniv här nu då såklart. Nöppla mig iväg här. Eller vad kallar man, kan man säga. Det ska vi räcka då, tänkte jag. Var hade jag den andra biten då som jag skulle dit med? Här. Nej. Grejer försvinner. Sådär, skala av de här också då. Sen ska vi se om vi, vilken storlek på de här lödskarvarna vi behöver. Nu är det 1,5 kvadrat i alla fall, så då tar vi 1,5. Som sagt, jag har aldrig använt någon sån här lödskarva. Varför jag skulle prova här då. Då är det väl att sätta ihop de här så här då. Och sen värma det där. Då ska det där smälta. Lite krångligt nu då när jag står på en planka på liften här. Men vi provar. Den var ju stor de där. Skulle jag tagit den andra storleken ändå, tror jag. Borde väl nästan räcka det, tycker jag.
Den är någon 0,75 kvadratskabel det här. Nej, den där får jag nog fastna inte in där ens. Jo, kanske skulle gå. Ja, nu är de där i alla fall. Vi ser om det går det här då. Nu är det smalt det. Ska vi hålla den här still då? Det är lätt för en skakis som mig. Var det rätt det där? Är det så där man ska göra? Jag vet inte. Vad är de här röda pluttarna till? Ja, jag vet ju inte om det där vart rätt eller. Alltså ska man haft en krympslang och dragit på alltihop här nu. Och skydd emellan också. Men jag får nog ta lite eltejp till det tror jag. Men nu kan ni testa om det har varit åt rätt håll som jag hade tänkt här.
men håller jag på med? Ja, vill jag på med huvudströmbrytaren också. Jo. Det lyste. Ja, men då tar jag och tejpar ihop det där jag skickade in den där. Kan vi montera den här uppe sen. Så där då har jag tejpat den där. Så skickar vi bara in den här då. Det gick inte hur som helst då, eller? Jag har haft lite smörja på den där kanske. Så där. Nu får den sitta där. Då ska vi ta och mäcka dit en lampa här uppe. Skulle egentligen ha varit ut med den här kabeln genom det där hålet också. Det var ju det jag tänkte lite grann där när jag skulle ta ner innertaket då. Det här är den som går till den här blinken här. Den har jag slitit av. Egentligen skulle den ha kommit ut här nere någonstans, så man ska ju in i det där röret. Nu vet jag inte om jag ska ha den här blinken, utan om jag kanske sätter LED-blixtljus här istället. Vi får se. Men dit med lampa. Nu vet jag inte vart kameran pekar, men den pekar väl säkert åt något bra håll där, tänkte jag. Vad hade vi för utrustning när vi tog undan det där då? Ja, så är det väl. Lika på andra sidan här då. Jag lär dock flytta den här också lite på sidan, för att den här sitter i vägen när jag öppnar den där. Men jag kanske ska flytta in de där två. Ja, vi får se då om jag får dit några blixtljus här eller hur jag gör. Man ska vridas upp helt klart i alla fall. Ja, det där får se om det blir en snabb spolning här bara. Så där då, så är de på plats i alla fall, men de sitter inte alldeles rätt som jag vill ha dem, men de är då där i alla fall.
se om de lyser någonting av då. Jo, här gjorde de. De lyste. Bra. Perfekt. Är det någon film där? Nej, det var det inte. Ja, men då tar jag och fortsätter fram, ja. Men ska se hur jag ska ta mig dit då. Jag får väl ta och ställa en pall här då. Jag kan rigga upp någonting emellan fotsteg. Och vi får se. Nu är det dags att gå in, för nu blinkar lampan. Ni får nöja er med det där så länge. Så jag skulle vilja starta upp den där maskinen också. Satt ut en annons på den. Det händer inte så mycket. Ja. Jag tackar för att ni har tittat då. Så syns vi väl på en film längre fram. Vi säger så. Hej på er. Kommentera gärna om ni tyckte jag hur det var med de där lödgrejerna. Hur de ska funka egentligen. Ja, vi syns. Hej.